Hola, Felice Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny video. Jag väntar på min taxi. Jag hade precis gått till bussen, men det var så fucking kallt. Och grejen är att vi ska, jag och några vänner, till Gröna Lund idag. Jag fick möjligheten att ta med mig 3 vänner. Och sen har vi en annan kompis som vill haka på. Så hon kommer möta upp oss lite senare inne på Grönan. Skitsamma, det här resulterar i att nu har jag bråttom. Så jag måste kasta in mig i en bil. Och vips så var vi framme. Nu tror jag att Tuva och gänget är här. De håller på att tömma Grönan, för de har ju uppdelat i förmiddag och eftermiddag via eftermiddagstid. Så jag ska bara hitta dem. Jag bara, jag ställer mig under den stora skylten. Så ni får vara med. Vi ska ställa oss här i en kö. Men de öppnar verkligen inte förrän 30 minuter. Jag håller på att frysa f*** av mig. Nu öppnar det. Oh my god. Åh, oh, det är snö. Wow. Vad mysigt. Du var panik, du var jätterädd för. Nej men, vad är det här? En sån liten reflekt. Tuva, ska jag ta till dig eller vill du ta själv? Nej, jag vill inte ha till mig. Du vill ha en sån. Tack så mycket. Hej, hej. Se, kolla, färgglada popcorn. Och de gjorde en massa gott. Det är färg. Nu ska jag filma, kolla. Va? Är det sant? Vill du ha ett par? Nej men det här är, åh vänta, får man välja färg? Får jag ta vita? Ja, självklart. Här får det. Det är vita. Tack. Nej men alltså, hallå? Ska vi sätta på oss dem nu? Gott ju! Oj, vad gott. Succé med mina... Det ser för jävliga ut. Nu har vi tagit lite bilder. Nu så är frågan vart vi ska börja någonstans. Ja, jättegoda. Hallå? Jättemysigt. Att kolla, massa färger. Alltså Tuva, okej, okay, Tuva har så panik för såna här utklädda människor. Alltså varning för halka. Nu ska vi gå igenom en jävla snöstorm. Kom, se hjulet. Men jag är mer taggad på det här. Jag hoppas det inte är läskigt. Det är bara snöstorm. Nej, men det är bara snöstorm. Du behöver inte vara rädd, kompis. Kamera och batteri bytt. Vill du ha en bild här? Ja. Vad fint! Allt jag vill åka den här vinter. Åh, oh, vad är det där? Oh my god. Hallå! Vi måste åka. Ska vi åka nu på en gång? Ända en gång. Oh my god, då tar man med sig en sån där. Och så klättrar man upp. Och så åker man! Åh! Åh, satan! Skittung! Alltså... Nu åker de! Nu jävlar! Nu jävlar! Ta ner dem, Lisa! Ja! Ja! 3, 2, 1! Det där var jättekul! Det var vi måste ju ändra sen! Ja, vi gör det med Elsa också! Jag vill se vad det här är! Julsaker! Oh my god! Det var väl jättegulligt. Ingen aning, men här har vi en sån här också. Oj, den blinkar. Jaha, det är en sån här som... Jag vet inte. Hallå, kolla tofflorna. Lisa och jag stod och bara, nej men gud, har man den sådär? Man bara, nej det är dumma fan. Det ska inte ta hållet. Övertyga dig. Oj, nu tror jag sönder något. Nej men, nu blir det varm choklad och donuts ändå. Tuvisan och jag ska dela. Och sen köper vi mer och delar mer sen. Spänn då. Så jävla tankar. Nej men alltså, de här människorna är så jävla tacksamma med. För de är så sjukt tacksamma. 2 varm choklad, eller? Nej, jag ska kaffe. Nej, en varm choklad och en kaffe. Och sen en mini donuts. Oj, ändå gott. Kolla. Men det går med hål i. Bara de går. Det är så gott för mig. Nu ska vi åka kvasten. Alltså ändå varm choklad. Vet ni hur trevligt? Oj, vad hände där? Du bara... Tuva, det kommer gå
så kul. Alltså, jag glömde bort hur känns. Det var inte roligt, men jag var superrädd. Ska vi gå till den här nya? Ska ju åka något nu. Men, ja, men det finns två nya, vi åkte förbi en. Det är så jävla kul när det är över, men medan man är i det är det läskigt. Nej, men det är då det är kul, Agnes. Det är kul när man landar och bara gör om det här. Ja, nu ska vi åka den här. Ändå bläckfisk. Ja. Nej, men då har vi tryckt in oss här. Jo. Nu åker vi! Det här är lite kul. Sist jag sov hos Felicia på Nutgård, då somnade hon i rabatten bredvid en begravningsbyrå utanför henne. Ändå lägligt ställe. Glasögon på. Kör! Jag mår dåligt nu. Nej, nu mår jag bra. Nu mår jag jätteilla. Nu åker jag varmt. Ja! Alla vill köra igen! Ja! Igen. Vår snurrar ju hela tiden. Åh, varför sa jag sådär högt? Vår? Jag tänkte att jag sa det för att ni slipper åka ner. Varför vill vi åka igen? Varför snurrar vår fortfarande? Alla andra är stilla. Jag vill inte åka. Vi har tyvärr ett litet driftstopp just nu, så det är bara att ta och sitta kvar i vagnen och köra lite stensax på och njuta av utsikten. Vad innebär det då? Det känns inte jättetryggt. Jo, det är lugnt. Det var ju driftfel. Det är samma med tunnelbanan blir sen. Nej, men det kan vara att de måste liksom stanna, sätta ner den och ta upp den igen för att... Ja. Dåligt väg. Det är en sak på sig. Jag tror vi har fastnat. Jag tror att de kan inte släppa ut oss. Vi har liksom fastnat där. Har ni haft rolig tid? Oj, ja, jag kan också. Ja, vi var där 5 minuter. Är det roligt med nya? 5 starka minuter. Rainbow Racer. Ja. Har ni testat dem än? Ja. Det är det bästa för i år, eller hur? Popcorn, ja. Nej, men... Det var det bästa för i år, eller hur? Och du bara, popcornen! Då får fråga, vad var bästa för år? Nu kör vi tagning 2! Nu kör vi! Får vi se om vi tar en dyker i blå så att säga. Ändå bläckfisken. Har varit grad här tiden. Nu blir jag fan deprimerad på plats. Nu tar jag på dem här. Oj, vad skönt det var! Hallå, ta på dem, jätteskönt! Sminket håller! Nej, dålig idé, jättedålig idé. Hejdå! Kolla vad fint! Ja, du bara visste det, ja. Ja, ja. Ska vi köra bumper? Jag är så jävla redo, nu ska vi bumpa. Oh my god. Då var det verkligen att tappa kameran. Ja, gud, jag var lite illa faktiskt, som vanligt. Det är skillnad med det. Nu jävlar, jetline! Oh my god, vad fint, kolla! Oj, där kommer en liksom trappa, jag höll på att bli av med armen. Nu ska jag cancella dig, du måste sluta säga rutschkana till karusellerna. Då har vi åkt rutschkana. Vad vill du göra? Ska vi kolla om det finns något annat då? Vi måste åka en annan. Åka blå tåget. Ja, men den, vi går höger här framme. Nu är det här, höger nu. Vad är det du? Det är skitlängd fram. Jag är ju jätterädd. Men du kommer nog bli lite rädd, ja det tror jag. Oh my god, de har aldrig åkt här. Oh my god, nu händer det.
Känns det något annat? Oj, nu ramlar jag! Gud, kände du? Jaha, har du inte åkt där? Nej, en gång, jag minns inte. Jaha, för länge sedan? Ja. Jaha, för de har gjort om den här. Sitter närmare och närmare dig för jag är jätterädd. Åh, oh, fuck, jag glömde den. Jag älskar dem. Mår du dåligt? Jag kollade in. Hur mår du, Agnes? Ja, jag tyckte att den inte var. Jag är så skicklig till den som var bak. Jag dör. Nej, men nu har vår kära vän Elsa anslutit sig. Men gud. Vad hände? Nej, men! Vad kom du ifrån? Har du varit här hela tiden? Ja. Vad glad jag blir. Gud, jag var skriken. Jag älskade på dig. Ja. Snygg. Men fick inte ni såna? Jo, men jag har inte använt dem. Men det ska ni ju ta. Du bär ju. Nej, jag vill inte. Jag vill som mamma. Men jag har det. Hej! Tja. Hej! Vad sjukt! De andra ska nu, vi har träffat så många på vägen. Herregud, Linda, Marie, Emil, ändå två favoriter. Mitt gäng tillsammans med Elsa. Eller ja, det är mitt gäng. Nina, då äger jag dem. Nej men gud, usch, nej. De ska åka Popexpressen. Men av erfarenhet så vet jag att är du plus size, de bad du att överhuvudtaget sätta sig den här. För den här är katastrof-exkluderande. Men jag sa det, åk ni. Jag kan filma när ni åker, ändå gulligt. Sen ska vi nog ta oss och åka Monster, tror jag. Jag vill åka kärlekstunnel också, ändå mysigt. Nej men nu blir det ju, vad heter det här? Inte lustiga huset utan Klappfabriken. Kolla vem som är här. Sara. Ändå skrämde mig. Jättemycket. De har gjort om hela här inne, men man får inte, jag tänker inte avslöja vad de har gjort. Men det är ganska gulligt. Kolla. Vad fan ska jag? Nej. Nej men gud. Recension av lustiga huset. Det är kul om du är ett barn. Annars är det inte värt det faktiskt. Det är min recension. Nu ska vi åka Le Monster. Hon är så snygg. Oj, ja. Jag är skitsnygg. Vad mysigt det här var. Jag vill ha en bild här. De andra skulle äta fish and chips. Supergott. Alltså, ja tack. Kebaben är uppäten. Det tog några tuggar, sen var man liksom såhär, nej men det var inte så kul längre. Nu ska vi hitta någonting annat. Typ ett kanderat äpple och lite spel. Av med pengar ska spenderas på noll vinster. Ja, nej men jag hoppas finna någonting kul hem. Kolla de här gulliga träden. Alltså jag vill ha de lamporna de har satt upp. Alltså fatta om jag skulle ha dem i varje hörn i mitt hem. Du har väl typ. De är skitcoola. Nu är jag så jävla dum. Jag har köpt 6 stycken brickor på Marabou-hjulet. Antingen jag kastar 200 spänn åt helvete eller så går det jättebra. Heja på mig! 88! 85. Nej, vann du? 85. Den hamnar alltid emellan. Men det är alltid så där. Det är nära för att man bara, åh nära, jag kör en gång till. Tuva sprang åt andra hållet, stackaren. Oh, yeah.
Ja, fick du vinst? 270, nej. Jag sa det med 100 poäng. Satan! Agnes, what the fuck? Ja, men vad? Det är skit för mig. Jag fick två. Det är verkligen det sämsta man har sett. Min fråga är sen då. Nej. Ja, vad filmar? Kommer du? Min morbror typ. Han sjöng en gång på middagen och så. Och då så fyllde jag i och så blev det. Nu jävlar. Är det mer poäng på den här? Det är dödssvårt att vinna. Alltså 4000 poäng. Jag hade 1305. Jag har aldrig sett någon springa så fort som Agnes någon såg kexchokladhjulet. Jag förstår henne dock. Fy fan vad gott. Nej men nu köpte jag bricka 11 nummer 11. Vad tog du för nummer? Jag vill ha plopp. Bricka 11 nummer 11. Så stannar hjulet. Nu. Den är ingen sömning. Nummer 90. Grattis! Nu jävlar har de en boll var här. Alltså sanningens ögonblick, ett försök. Ändå bra kast hörni. Oh my god, jag bara såg det komma emot mig. Nu jävlar ska vi alltså köra den här igen då. Helt jävla otroligt. Är du redo? Ja. Det är så fucking kul. Nej, det går fort kan jag säga. Nej men vad fan? Vad fan, det är inget till! Jag hörde inte att vi fick köra. Det gick ju skit. Så att jag tycker att det är skitfint. Men det här kommer kyckla! Oj, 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 oj! Jag måste kör nu familjen! Kom igen! Nu, så bra! Nej men hon vann. Ja, hon vann. Så fucking gullig. Nu ska vi in här igen och här ska jag köpa de sålde så här roliga spel som jag känner att jag vill lägga vantarna på, så att säga. Nu har jag gjort mitt köp, jag är jättenöjd. Jag stänger snart.
Nu sprang vi tillbaka till barnsidan. Vi ska se om de har ett spel som Tuva vill köra på Trolls. Nu stänger Grönalund för idag. Vi hoppas ni haft en fin dag. Vilka nummer har du då? 90, 60, 100. Oj! Oh! Nej! Nej, fan! Jävla pissspel! Jag ska köra en gång till. Åh, där kommer snälla. En dödlig. Oj, nej. Oh! Fan. Fan, nej. Aj, aj, aj. 45. Skit, det är riggat. Tack så mycket. Så hörni, jag är äntligen hemma. Det har varit en pärs att ta sig hem. Jag har varit avbokad 1000 gånger. Sen kommer det väl en taxi. Eller när jag står på plats och ska öppna dörren. Då avbokar jag mig. Så, nej men alltså snälla. Jag kommer i alla fall hem nu. Jag har haft en sån jävla rolig dag. Och det var så kul att umgås med alla de här människorna. För de är så fucking tacksamma för precis allt. Vi har haft skitkul ihop. Vi alla tycker om gör olika saker. Men det är så här, det har bara verkligen varit så här en 11 av 10 dagar. Det var riktigt jävla nice. Så ja, tack för att ni följde med och tittade och hängde med och allting. Puss, älskar er. Vi ses i nästa video. Bye.